Hej och välkomna till en ny video. Idag ska ni få hänga med Julia, mig och Mio och några av våra släktingar och kompisar på ett grymt härligt äventyr. Vi kommer att åka forsränning och vi är sjukt nervösa, spända. Det här ska bli så... Nej, jag vet inte. Häng med nu här ska ni se hur det blir. Och vi har två kameror med oss så vi kommer att filma. Det kommer bli magiskt. Så ja, det här vill ni inte missa. Nu kör vi! Då är vi redo och åka. Vi ska åka bilar till 7 kilometer. Och där ska vi sen sätta oss i såna här båtar som ni ser här bak. Gummibåtar. Vi har forsränt innan, eller jag har. Du har gjort och jag har gjort. Men jag åkte en annan fors och tydligen så ska det här vara värre. Och den här forsen har jag åkt tidigare. Men det var 7 år sedan. Nu ska vi åka den igen. Och ja, det kommer att vara ett superäventyr för alla. Och vi är jättemånga här som ska åka. Så nu ska vi skriva upp oss på en lista att vi godkänner detta. Att vi ska åka på egen vilja. Och sen sätter vi oss i bilarna och åker iväg. Och sen åker vi två forsar ska det vara. Så att det här kommer spännande. Du får hänga med. Ni hänger med. Vi är spända och rädda. Då börjar vi närma oss här borta. Hur långt är det dit ungefär? 500 meter? 500 meter. 500 meter. Vi hör hur forsen låter. Trädtopparna blir kortare. Så där är något stup där. Hur känns det i båten? Det känns bra. Någon ska dyka i och bada, alltså åka inte bada, åka med i forsen och sen kommer vi åka en fors till. Nu har vi gått cirka 200 meter upp i älven och nu ska de hoppa i. Det är min svåger Joel och hans kompis Marcus. Jag gör inte detta för att för 7 år sedan gjorde jag det och det var en nära döden upplevelse. Ni kommer se när de gör det att det känns det är riktigt, det är äventyr. Det är extremsport deluxe, så kolla in detta här. Nu kommer min svåger Joel hoppa i. Han är redo, han står där. Ser ni honom? Han ska simma upp mot forsen. 45 grader och när han hör signalen från visselpipan ska han vända sig och flytta hela vägen ner
De här 200 meterna ungefär. Kör Joel. Han är riktigt våglig. Där är ni. Då har han vänt sig. Han försvinner i vågorna. Han är borta. Nu ser ni hjälmen. Åh, så sjukt kul. Nu kommer Joels kompis Mackan. Han har också en kamera på hjälmen. Så ni kommer att få se här nu när han åker i forsen. Det kommer bli riktigt effektfullt. Han har gul hjälm på sig. Han är i vattnet. Där är han. Så sjukt. Oj, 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 vad kul. Ser den gula hjälmen, han är där nere. 100 meter minst ner där nere. Så såg ni att de åkte. Jag är inte feg, för jag har gjort det. Jag har inget bevis på det, men jag har gjort det. Men det var så nära döden upplevelse. Jag fick kallsupar, och det kommer du nog berätta. Kallsupar, att man får vatten i munnen, näsan. Jag hade svårt på fötterna, man är rädd för stenar och allting sånt. Så att, men vi ska kolla nu hur det gick för dem där nere. Vi går ner och möter dem. Och så kollar vi vad de tyckte. Ja, oh, vi Mackan och Joel. Hur kändes det? Ni det var försvann. Jävligt kul alltså. Riktigt häftigt. Ja, men fick ni mycket vatten i munnen? Fick ni mycket vatten i munnen? Ja, lite grann. Ja, men ni var försvann i forsen. Det var helt sjukt. Men okej, det här vill vi göra om. Julia, vill du också göra detta flera gånger? Men filmen, videon fortsätter ju för att vi ska faktiskt åka en till fors. En fors till, så glöm inte kolla. Då ska vi åka andra forsen. Och jag kan säga redan nu, har ni inte varit här i vinden och åkt med forsknäckarna, så gör det. För det är så roligt och guiderna är magiska. Patrik här, han har guidat oss igenom första forsen. Jag känner mig sjukt trygg. Det är riktigt viktigt med pedagogik, det vet ni. Så att ja, nu kör vi till nästa fors här. Ja, vi kör lugnt framåt. Är det ändå längre? 200 meter. Mycket, du vill här också bara paddla. Ja, jag tänkte en paddlare. Ja, jag såg jag. Ja, ni ibland får en sån panik. Alltså, då kommer liksom ett skrik för att det ser så... Det är någonting i kroppen som bara gör det. Ja, men alltså, jag kunde inte... Kolla där, vad kul. Det gick inte att vara tyst. Hallå, fram och tillbaka. Hallå, fram och tillbaka. Jag säger till. Jag blev väl med. Det räcker med lugn, fram och tillbaka. Nej. Nu kommer vågen! Alla! Det är många här ju. Tack. Det
så vi kan se det. Vad är det hållbana ju? Oh my god. Jag var på! Nu har vi åkt forsränning och det var helt magiskt. Man brukar klassa forsarna med 1-6. 6 är livsfara, den åker man inte. Den första vi åkte var en 5 och den andra var en 3, nästan 4. Så det var jätteroligt. Har ni inte åkt forsränning? Läskigt var det. Forsknäckarna utanför Lycksele, mellan Lycksele och Umeå, där ska ni i Vindelens kommun. Och hit, en fantastisk anläggning och det är så kul, vilket äventyr. Ja, så vi hoppas att ni tyckte det var roligt att titta på det. Och glöm inte likea, kommentera, prenumerera och sätt på ringklockan. Yes, så är vi snart tillbaka och så ses vi snart igen. Kolla mygga, ha det bra, vi ses. Bam!